Vi är äntligen i Västerås. Nu ska vi käka jäkla massa burgare. Häng med. Alltså den här är supertung när jag börjar. Ja. Du har en geting som gillar den. Min är typ sur. Han känner den bättre liksom. Tyvärr. Jag ska veta att Linus börjar också. Ja, det kanske du borde. Ja, gör det. Nej! Det är som trasiga skivor, men so be it. Yes, vi är i Västerås och vi ska äta jäkla massa burgare. Hur många burgare ska vi käka, Tobbe? Typ 7 ställen. Nämen. Det kommer bli grymt. En burgerutstag. Ja, eller hur? Vi har varit i Västerås liksom till och från liksom, genom åren och liksom, man passerar förbi, men det var länge sedan vi körde en hel dag här. Och det var typ så här 5 år sedan vi gjorde det. Så det ska bli riktigt kul. Det behövs. Ja. Och det är det vi snackar om. Testa back to back. Det är det som ger så mycket. Ja. Så ska vi köra eller? Är du Det hungrig? tycker jag. Vi börjar med Burger Devil. Hej. Burger Devil. Hej. Hej. Rätt kul anekdot om Burger Devil. Ett tag hette de Burger In and Out. Sen var jag tvungen att byta namn. Okej. Undrar varför? Typ 2 månader. Ja. Varför började de byta namn? Ja, jag vet inte. Anyway, nu heter de Burger Devil. Precis. Jättebra. Great story. Nej, men det stod om det i typ lokaltidningen och allting. Det var värsta grejen. Men, fan. Schysst ställe. Vi har fått jättemycket tips om Burger Devil, så det är kul och enkelt att vara här. Riktigt maffiga burgare måste vi säga. Vi tog ju medium, alltså med 220 grams puckar var det, va? Precis, det fanns ju enkel och trippel också. Men... Och det jag uppskattar redan nu bara att titta på den, det är att de fläskar ju på med allting. Ja. Alltså den här är supertung när jag börjar. Ja. Min också. Jag är en chili-variant med chili cheese och habanero mayo, tror jag var, chipotle mayo och massa ost. Det ser faktiskt nice ut. Den ser schysst ut. Och jag har en klassisk cheeseburgare. Vi snackar senap, ketchup, gurka, lök. Engelsk gurka. Ja, Englandgurka, ja, precis. Ja. Jag vet inte vad det är. Man tycker att Västerås Just det, gurka ja, just funkar det. rätt fint. Men så är det Det är ibland. bra. Stekigt ser bra ut, jag är pepp. Skål. Jag blir ändå dock. Den var god. Jag gillar den här. Den var god. Det är lite som vi sa precis innan vi började äta. Det är ju rejält med saker på den här. Det är jättemycket ost, det är mycket majonnäs. Min är lite mjuk, men smaken är jättebra. Jag önskar att de hade haft lite liksom tjockare lök till exempel. Och lite mer bastant gurka liksom. För allting är väldigt tunnskivat. Så texturen blir lite så lackluster. Men bra smaker, måste jag säga. Ja, jag har jättebra textur i min. Eller inte jättebra, men chili cheesen adderar ganska mycket crunch liksom. Och den är väldigt krämig också. Jag har ju silverlök i min. Det är lite mer crisp. Vad kul. Kul. Tipsen hade rätt. Ja, tack för alla tips. Det var kul. Ja. Bra grejer. Vi ska äta upp. Du ska blåsa lite på din burgare. Och sen går vi till nästa ställe. Välkommen till Lilla Korea. Ja, verkligen. En riktig veteran i gamet. Vi har ju käkat på Rib House sedan 2015. De var ju till och med på Stockholm Burger Fest 2016, back in the day. Och nu har de rockat loss här ganska länge i Västerås. Expanderat till 2 ställen, fast finns i Slakteriet tror jag de heter. Och sen här i Erikslund. Men nya ägare. Ja, ja. Och första gången som vi besökte Rib House efter att Joe inte har gjort dem, höll på att säga. Precis. Joe Morris. Ripperino and Pepperoni. OG. Jag käkade faktiskt på Rib House runt årsskiftet. Och var tvungen att sänka deras betyg från 5 till en 4 för att det hade tappat lite grann. Och nu med nya ägarna
ska det bli väldigt intressant. De har ju tagit bort alla baconvarianter, så deras klassiska baconsyltburgare finns inte längre. Shame. Ja, lite tråkigt för den var verkligen jättegod. Men jag har en houseburger. Jag har en Dr. Soul, heter det väl? Ja. Med kimchi och vitlöksmajonnäs, så inte de försiktigaste smakerna, men det är lite det de är kända för. Precis, liksom. de har ju till och med en restaurang i Sydkorea fortfarande, om jag vet rätt. Och liksom det är den här fusionen mellan liksom hamburgare och koreansk mat som de alltid har kört. Snabb kortis bara, vi är här i Erikslund, det är typ, jag tror att det är Sveriges burgartätaste köpcentrum. Det finns typ 6-7 burgarställen här, så vi kommer beta oss runt här. De börjar med Rib House. Ja men precis. Det är rejäla, kladdiga skapelser. De har ju dressat köttet istället för bröd istället för, men det blir inte subtilt liksom. Och det är, jag tror inte det kommer hålla ihop så länge, så jag tror jag måste ta tugga. Alltså 2 tuggar in, min reflektion är så här. Det ser ut som en Rib House-burgare. Det smakar inte som en Rib House-burgare. Smakar typ som en gatuköksburgare. Den här var oväntat salt och ganska, på något sätt kompakt i texturen, om man ska säga. Ja. Liksom, köttet var ganska kompakt. Mitt kött var typ krispigt. Ja, jag vet inte. Alltså, det här är inte bra. Det här var faktiskt inte alls, alltså det smakar inte alls som jag trodde att det skulle smaka, och det på ett negativt sätt. Och nu har inte jag käkat en houseburger på ett tag, men det smakar ju som en gatuköksdressing, tycker jag. Men den är snygg fortfarande. Oj, alltså vi hade ju, Rib House var ju nästan topp 10 i Sverige ganska länge. Ja, precis. Och det här är ju liksom... Det är någonting med köttet, för köttet brukade vara fenomenalt. Och nu är det liksom... Jag vet inte. Nej, jag är nästan lite så här så att jag inte riktigt vet vad jag ska säga. Det är verkligen... Nej, det är ju inte äckligt, men med liksom de förväntningar man får som man kommer hit med, den historia vi har med Rib House, allting såg bra ut från början på något sätt, och sen ett par tuggar igen och sen så är det bara, det är väldigt mediokert. Ja, nej precis. Jag måste... Jag tar bort min rekommendation. Ja. Tyvärr. Trist. Jag har ätit många väldigt goda burgare. Jag har ätit väldigt många goda burgare på Rib House. Där var inte alla Nej. Pommesen helt okej, men inte tillräckligt för att det ska vara värt en omväg. Men 3 minuter härifrån ligger Speed Snacks som faktiskt inte jag har käkat på. Så nu ska vi gå dit och käka. Hoppas vi på de nya. Vi är på Speed Snacks. Vi har fått jättemycket tips från er om det här stället, så... Vi är förväntansfulla. Det är ganska intressant meny. Det är bra pris. Och det ser schysst ut faktiskt. Så vi var från kameran meddelade att Stefan har ju recenserat det här stället. Just det. Ja. I höstas. Jag har en geting som gillar den. Jag har en tango och då var det lite ketchup, det är majonnäs, det är saltgurka, karamelliserad lök och ost, tror jag. Jag har en flamingo som därför namnet. Det är pepparjackost, det är bacon, det är picklad rödlök. Ja, det är väl typ det. Var det tror jag. Så ganska enkla burgare, men 150 gram kött är det, om vi tar det. Ganska schysst stekyta. Ska vi ta ett bett? Ja, de känns bra. Precis, nu måste vi... Let's go! Nu är säkert din burgare lite annorlunda, men satan vad mjuk den är. Den är väldigt lättuggad. Smakerna är bra faktiskt, men jäklar, det är ingen textur alls. Allt är lite för löst, skulle jag säga. Och jag köper det rakt av, för att det jag gillar mest med den här burgaren, det var faktiskt baconet. Det här var gott, men det är alltså brödet. Gud vad sött det var. Tänker du på det? Och det är det som var det söta. Och jag upplever det smakar så här, med vetebröd. På efterrätts vetebröd. Liksom. Ja, det är intressant, för jag tänkte bara, fan, de måste dra på, det måste vara ketchupen blandat med majon eller dressingen här som gjorde det sött. Men det är nog brödet, För det tänkte jag också på. Jäklar vad söt den var, nu när du säger det. Intressant. Kan jag nalla lite på din också? Absolut.
Sådär, nu smakar den. Jag tyckte att den här var god. Ja. Jag gillade den. Jag tror verkligen att den vinner på att ha bacon här. Alltså. Det här är ett schysst ställe. Jo men absolut. Och jag köper, kommer man hit på lunchen, då får det här för 120 kronor. Det är ju gott. Det är ju liksom, det är en bra stekt burgare. Det finns en omsorg, ett kvalitetstänk. Sen kanske inte vi tycker att det lirar helt med liksom smakbalansen och sånt där. Nej. Men... Nej, precis så. Jag säger godkänt. Absolut värt om man är i området och har shoppat lite och ska käka en snabb burgare liksom. Ja men så. verkligen. Och ibland är det man behöver och vill ha så. Nu är vi på Chucky Burger, eller Chucky You Like Burger. Jag vet inte riktigt exakt vad det heter. You Like. I Erikslund. 2018, alltså 5 år sedan, så var vi på deras OG location. Det var lite norr om stan. Den har de stängt nu, så nu är det faktiskt bara den här som gäller. Schysst ställe faktiskt. Ja. Ljust och härligt. Fint här inne. Industriområde utanför typ. Ja. Utkanten av shoppingcentret. Ja. Jag tog en Porkis. Då snackar vi lite bacon, stekt lök och deras egna dressing och ost. Precis. Det skulle vara sidfläsk, men de hade slut på det, så det är bara bacon. Precis. Jag klagar egentligen inte, om jag ska vara helt ärlig. Och jag tog en originalburgare med verkligen superklassisk med massa sallad och burgardressing. Den här var också ganska tung, alltså det är mycket grejer i, man känner det. Den är inte lika tung som Burger Devil. Nej. Den var tung. Jävligt tung. Schysst komponerad faktiskt. 150 gram här också. Ska vi skåla och äta? Jag vet inte om du känner samma sak. Den är lite torr. Ja, och lite för försiktig tycker jag. Nej, jag känner att köttet skulle behöva kryddas lite mer. Nu ska han sa att de brukar ha högrev och bringa. De kör bara högrev just nu för de har problem med köttleveranser. Nu när han har sagt det, jag tänker det är ganska kompakt kött. Alltså man är van med lite mer fett i köttet, absolut. Ja, för det är liksom, om du säger det, det är inte så saftigt liksom. Ja. Och jag skulle vilja att baconet var mer hårdare stekt än det här. Det är lite sekt, man får liksom, snyggt, man får liksom dra isär det lite. Vilket jag är ingen fan av. Alltså jag tycker inte det är dåligt. Det är bara att jag hade hoppats att det skulle poppa lite mer liksom. Här känner den bättre liksom. Tyvärr. Den där var ju, ja precis, för den jag åt var inte så farlig. Det är tomaten, alltså den man får lite mer whopperig liksom, det händer mycket mer. Men lite fräschare, den är lite mer... Fully furnished and ready to move in this summer. Man vill nästan doppa lite chips i. Verkligen. Alltså på ett bra sätt, ja precis. Ja, jag känner vi är typ klara här. Så vi käka upp och dra vidare. Zigzag Burger, det här är faktiskt första gången jag käkar på Zigzag Burger. Ja, vi blev lite blown away 2018, 19, 20, jag minns 21. inte. 21. Var det så sent? Förlåt, jag vet fortfarande inte om det är pandemin eller om jag bara börjar bli äldre, men jag kan inte längre. Jag tror det är en härlig kombo. Nej, men vi testade dem för några år sedan och i Köping. Ja. Och
Då kom vi hit lite utan förväntningar och blev lite blown away av hur jävla bra det var. Så det ska bli jättespännande det här. Ja, vi rankar dem i topp 20 i Sverige. Ja. Och jag är pepp på att ta reda på om det stämmer. om ni har rätt. Om vi jag kan lita på er. Ja, precis. Jag tog ju en cheeseburgare. Och den är hyfsat klassisk med pickles, rödlök, majo. Jag kommer inte ihåg, var det Frans? Ja, nej, Frenches, det är klassisk gul senap. Inte fransk senap. Nej, inte fransk Exakt. senap, precis. Och jag har en hot med sriracha mayo och jävligt snygga chili-grejer. De chili mayo och chili. Dubbla, de är väldigt små. De är verkligen naggande goda. Fick en classic då. Vi fick en classic också. Han i kassan tyckte synd om mig bakom kameran så... Klart Linus ska försöka också. Klart grabben ska börja. Men först ska vi käka. Ja. Sen det blir något över. De är himla fina. Jag tänkte precis vad snygga de är. Ja. Ganska små, men den här tomaten. Föredömligt. Ja, tunn. Dagens bästa. Säger jag straight up. Gud vilken nivåskillnad. Den här smakar precis så som man tänker sig att en cheeseburgare ska smaka. Den är verkligen superklassisk i balansen, senapen, ketchupen, majonnäsen. Men att de har lyckats få den så saftig trots att det är så tunt kött. Men det är fortfarande rosa i mitten. Får man ju sällan på stora burgare i Sverige. Men det här är liksom, det måste vara typ 75 gram eller sånt, 80 gram. Men det är en bra hetta, det bränner till. Och den är krämig och liksom saftig. Alltså, jag vet att det inte alltid är så bra med rosa kött, men jäklar vad gott det var. Men ska vi äta Linus burgare också? Ja, det kanske vi borde. Ja, gör det. Nej! Det var ungefär den här upplevelsen vi fick när vi kom hit första gången, utan förväntningar. Och att de lyckas matcha förväntningarna den här gången, det är ju ett jäkligt bra betyg. Men vi har ett ställe kvar i Västerås. Jag ska checka där. Det blir spännande. Ses snart. Vi är på hamburgeriet, hamburgarkungens hem. Jajamensan. Om man ska tro på ägaren i alla fall. Jajamensan. Vi testade stället ett par gånger innan. Ja. Men det är faktiskt premiär för oss två, Marcus. Det är det. Till och med för oss tre skulle jag säga. För jag tror inte Toby heller bakom kameran. Är det så, Toby? Detta stämmer. Oj. Så det ska bli väldigt intressant. Vi har ju såklart hört väldigt mycket bra. Ni som tittar på oss, ni gillar det hamburgerkungen gör. Nu ska vi egentligen få testa. Och han är ju en riktig sån internetpersonlighet, sociala medier-personlighet. Så det är ganska kul. Men han är inte här just nu. Nej. Så förhoppningsvis kan vi faktiskt äta upp innan han kommer instormande här. Jag har en klassisk cheeseburgare, en dubbel sådan. Med allt det vanliga. Vi snackar gul senap, ketchup, lök, ost. Och jag har en superstar med deras egna hussås. Det är bacon, det är rödlök, det är pickles. Och sallad. Ja. Men den här ser ju liksom dubbelt så stor ut som den, vilket var lite intressant. Verkligen. Så vi hugger in och ser vad som händer. Det gör vi. Skål. Skål. Den är väldigt mastig. Köttet är inte jättemört. Jag ska inte kalla det torrt, men det är ganska tuggigt och sen är det ganska brödigt. Jag tror våra börjar lite annorlunda. Jag tyckte köttet var ganska trevligt. Överlag så är det väldigt salta smaker, vilket är lite intressant. För vi brukar ju ofta kommentera på att det är sött. Här känns det som att det var salt bacon och ordentligt saltat kött. Men texturmässigt tyckte den här var riktigt bra faktiskt. Jag tror att den är bättre än vad den där är. Nu blir allt lite för samma, skulle jag säga. Fortfarande goda smaker. Man känner att det är schyssta grejer liksom. Det ska man inte sticka under stolen med. Det är som trasiga skivor, men so be it. Jag skulle vilja ha löken lite tjockare här. Jag skulle vilja ha något krisp. Jag skulle nog vilja ha åtminstone en skiva ost till på den här. Och det som vi har pratat om det här också innan, att man är ganska lättpåverkad. Men nu sa du att den var väldigt salt. Och det är det jag tänker på nu efter några
För den växer hela tiden, liksom, vad säger man, sältan i den här början. Men det ska bli intressant att ta en tugga av den, för jag tyckte ändå att köttet var riktigt bra. Jag tycker att den har en så här lite god smörig ton liksom. Jag ser också att din är lite rosa också. Precis. Men, och du ser att de ser nästan lite tjockare ut. Alltså dina ser mer ihoptryckta ut än vad de där gör. Ja, men spännande. Får testa där. Se om vi... Det är lite kalla... kallt salladsblad här och stjälken är med. Det tycker inte jag är så trevligt, men... ja, helt okej pommes, och jag tycker början var helt okej. Men inte så mycket mer för min del, men... Nej. Och det roliga är ju det som du precis var inne på. Den här med lite mer senap och ketchup hade säkert varit mycket godare. Eller bara mer... Ost kanske? Ja. Någonting. Så att det är ju inte långt ifrån, utan det är liksom... Detaljerna. Absolut. Vi ska försöka äta upp här, för det var sjukt mycket pommes och stora burgare. Men det är inte sista stället. Vi har ett ställe kvar. Jajamän. Utanför Västerås. Var det Enköping, Toby? Det stämmer. Då syns vi där. Syns i Enköping. Dagens sista anhalt är Street Food by Borgs. Ja, i det stämmer. Enköping. Jajebox. Vi plockar den här på vägen hem. Den här är ju med på vår topp 100-lista. Så jag är tvungen att testa den en gång till. Ja, det var ju ett tag sedan faktiskt. Ja. 2 år sedan eller någonting. Ser ganska schysst ut liksom. Vi är lite oroliga för brödet när vi börjar känna på det. Det känns lite stumt liksom. Och lite sval liksom. Och jag måste säga att min burgare ser inte så rolig ut. Den är gul och orange. Och det är en liten färgklick här och där. Men det känns som ett... Jag vet inte. Ja, precis. Jag har sett roligare burgare. Ja, verkligen. Idag. Jag tog en cheeseburgare. Klassiskt på alla sätt och vis, så det finns ju ingenting att berätta där egentligen. Men vad är det på din? Det är en chili sriracha med sriracha och pepper jackost. Och röd chili också. Och vanlig ost, vanlig cheddar och picklad rödlök. Så det händer en massa grejer. Jag diggar inslagningen. Ja, det måste vi faktiskt säga. Det är nästan som en halv Five Guys. Liksom i liksom folien. Och det sitter bra i handen. Det sitter jättebra i handen. Och den håller formen stabil. på något sätt liksom. Och jag tänkte, eftersom det här är dagens sista burgare, så avslutar jag med en liten shake också. Crazy. Varför inte? Varför inte? Lite Du har ju efterrätt. inte långt för tidigt tillräckligt idag liksom. Så. Men ska vi gå in nu då? Sista början. Ja, fan vad blekt det är alltså. Kolla. Ja. Det blir säkert jättebra. Jag hade fel. Min är typ sur. Jag vet inte om det är jalapeñosen eller den picklade rödlöken. Men det är typ det det smakar. Min har inte överraskande nog klassiska smaker. Den är lite för salt ska jag säga. Men annars är den ganska trevlig så. Men brödet är ganska mastigt. Alltså det är väldigt så tuggigt, inte det där luftiga. Köttet tycker jag är helt okej. Det är lite översaltat med alltså konsistens och liksom steket. Sånt är faktiskt bra. Och det har vi ju gett någon credit för senast vi var här för på sedan. Synd med brödet faktiskt. Men annars den här är... Jag tror min är trevligare än din. Ja, vill du byta? Men den här smakar som klassisk cheeseburgare på ett bra sätt. Jag läser på läppen med Nej. Den här var inte trevlig alls faktiskt. Nej, eller hur? Min är mycket bättre. Liksom. Jag tror Den att smakar sur. Ja. Undrar vad det är för någonting som smakar sur. Jag tror att det är den picklade löken alltså. Picklad rödlök. Jag tror att det är mycket ättika och sånt. Det ligger i anslutning till en ICA-affär här i Enköping. Och ja, jag tror att de får liksom, de bakar sitt eget bröd. Så det är schysst. Jag sa. Okej.
Ja, det var lite snopet. Vi var helt klara där inne. Vi hade spelat in allting. Men då kom personalen fram. Bästa recensionen någonsin vill jag också bara säga. Gud, det var så dåligt. One take Linus här. Ja. Nej, men så kom personalen fram och sa att vi inte fick filma i hela ICA-butiken eller restaurangen som är i anslutning. Så vi står här utanför med halvätna hamburgare. Sak samma. Recensionen kom upp i textform som vanligt. Ja, men Det här är inga problem. nej. Så. Det är som, Aldrig hänt innan här dock. Det ska ju Nej. påpekas. men Och vi har så är det. filmat i År. år. Så är det ibland. Men man får ju bara anpassa sig. Din burgare var schysst. Min burgare var Mindre schysst. inte schysst. Men ska vi avsluta där? Vi har haft en jäkla heldag med burgare. 7 ställen blev det ju. Så Precis. vad kul. Zigzag, alltså verkligen superburgare alltså. Har du något mer att säga, Tubby? Dagens överraskning, Burger Devil, som också var den enda nya recensionen för oss. Allt annat har vi testat förut. Den här videon kommer ut i slutet av september. Vi har 3 månader kvar tills vi ska sätta vår topp 100-lista. Det är därför vi gör med alla de här resorna. Och det är så många fler resor att göra. Och så många fler burgare att käka. Så tipsa oss gärna om fler ställen som vi har missat. Det är typ det. Så äter vi mer burgare. Likea, subscriba, som alltid. Syns vi i nästa video. Det gör vi. Ciao.